Hungrig. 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 Vår. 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 Näsa. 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 Svag. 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 På. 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 Betala. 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 Lycklig. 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 Fotboll. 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 Trevlig. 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 Både. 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 Hungrig. Hungrig. Vår. Vår. Näsa. Näsa. Svag. Svag. På. På. Betala. Betala. Lycklig. Lycklig. Fotboll. Fotboll. Trevlig. Trevlig. Både. Både. Ursäkt. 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 Snabb. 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 Kropp. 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 Suddgummi. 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 Suddgummi.
Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Knä. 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 Spela. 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 Anlända. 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 Börja. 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 Valp. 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 Ursäkt. Ursäkt. Snabb. Snabb. Kropp. Kropp. Suddgummi. Suddgummi. Ha kvar. Ha kvar. Knä. Knä. Spela. Spela. Anlända. Anlända. Börja. Börja. Valp. Valp. Skrika. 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 Dotter. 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 Får. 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 Fråga. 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 Tidigt. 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 Lärare. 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 Frånvarande. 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 Mycket. Mycket. Mycket.
Mycket. Väska. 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 Bröst. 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 Skrika. Skrika. Dotter. Dotter. Får. Får. Fråga. Fråga. Tidigt. Tidigt. Lärare. Lärare. Frånvarande. Frånvarande. Mycket. Mycket. Väska. Väska. Bröst. Bröst. Grön. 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 Ljuv. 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 Dryck. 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 Borsta. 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 Tå. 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 Get. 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 Bröd. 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 Svart. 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 Punkt. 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 Sylt. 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 Grön. Grön. Ljuv. Ljuv. Dryck. Dryck.
Borsta. Borsta. Tå. Tå. Get. Get. Bröd. Bröd. Svart. Svart. Punkt. Punkt. Sylt. Sylt. Häst. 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 Dra. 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 Vatten. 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 Sjuk. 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 Tjock. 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 Häftigt. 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 Lejon. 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 Stark. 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 Tallrik. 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 Lång. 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 Häst. Häst. Dra. Dra. Vatten. Vatten. Sjuk. Sjuk. Tjock. Tjock. Häftigt. Häftigt. Lejon. Lejon. Stark. Stark. Tallrik. Tallrik. Lång. Lång. Armbåge.
armbåge, armbåge, armbåge. Förstå, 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 förstå. Ringa, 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 ringa. Blåsigt, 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 blåsigt. Resten, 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 resten. Skrivbord, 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 skrivbord. Studie, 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 studie. Katt, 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 katt. Stol, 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 stol. Gul, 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 gul. Armbåge, armbåge. Förstå, förstå. Ringa, ringa. Blåsigt, blåsigt. Resten, resten. Skrivbord, skrivbord. Studie, studie. Katt, katt. Stol, stol. Gul, gul. Gå, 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 gå. Middag, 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 middag. Tvätta, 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 tvätta. Bära, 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 bära.
Fröken. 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 Ensam. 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 Myra. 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 Läsa. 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 Våt. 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 Färg. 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 Gå. Gå. Middag. Middag. Tvätta. Tvätta. Bära. Bära. Fröken. Fröken. Ensam. Ensam. Myra. Myra. Läsa. Läsa. Våt. Våt. Färg. Färg. Hatt. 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 Start. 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 Axel. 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 Kök. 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 Rik. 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 Fylla. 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 Klassrum. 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 Tunn. Tunn. Tunn.
Tunn. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Följ. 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 Hatt. Hatt. Start. Start. Axel. Axel. Kök. Kök. Rik. Rik. Fylla. Fylla. Klassrum. Klassrum. Dun. Dun. Tvärs över. Tvärs över. Följ. Följ. Skön. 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 Dö. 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 Säker. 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 Kärlek. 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 Döda. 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 Gaffel. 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 Mage. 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 Mor. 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 Ge. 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 Peppar. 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 Skön. Skön. Dö. Dö. Säker. Säker.
Kärlek. Kärlek. Döda. Döda. Gaffel. Gaffel. Mage. Mage. Mor. Mor. Ge. Ge. Peppar. Peppar. Sjunga. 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 Passera. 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 Potatis. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Aldrig. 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 Äta. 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 Vilja. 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 Arm. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Lim. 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 Sjunga. Sjunga. Passera. Passera. Potatis. Potatis. Känna till. Känna till. Aldrig. Aldrig. Äta. Äta. Vilja. Vilja. Arm. Arm. Ha sönder. Ha sönder. Lim. Lim. Behöver.
Behöver. Behöver. Behöver. Stor. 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 Socker. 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 Hacka. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Ha. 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 Caps. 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 Håll. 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 Lektion. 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 Behöver. Behöver. Stor. Stor. Socker. Socker. Hacka. Hacka. Använda sig av. Använda sig av. Kolla på. Kolla på. Ha. Ha. Caps. Caps. Håll. Håll. Lektion. Lektion. Så. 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 Av. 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 Nu. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp.
Ben. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Mormor. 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 Familj. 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 Ut. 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 Baka. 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 Så. Så. Av. Av. Nu. Nu. Koka upp. Koka upp. Ben. Ben. Tycka om. Tycka om. Mormor. Mormor. Familj. Familj. Ut. Ut. Baka. Baka. Penna. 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 Leva. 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 Oroa. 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 Sax. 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 Hög. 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 Farbror. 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 Skriva. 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 Godis. Godis. Godis.
Godis. Säga. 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 Växa. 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 Penna. Penna. Leva. Leva. Oroa. Oroa. Sax. Sax. Hög. Hög. Farbror. Farbror. Skriva. Skriva. Godis. Godis. Säga. Säga. Växa. Växa. Kall. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Flytta. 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 Ledsen. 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 Hård. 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 Sätta. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. I. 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 Torr. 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 Sur. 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 Kall. Kall. Ha på sig. Ha på sig. Flytta. Flytta.
Ledsen. Ledsen. Hård. Hård. Sätta. Sätta. Ring upp. Ring upp. I. I. Torr. Torr. Sur. Sur. Prata. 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 Hoppa. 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 Ful. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Beröm. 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 Lila. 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 Gruta. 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 Hitta. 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 Björn. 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 Avsluta. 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 Prata. Prata. Hoppa. Hoppa. Ful. Ful. Stanna kvar. Stanna kvar. Beröm. Beröm. Lila. Lila. Gruta. Gruta. Hitta. Hitta. Björn. Björn. Avsluta. Avsluta. Njut av.
Njut av. Njut av. Njut av. Frukost. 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 Volleyboll. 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 Dyr. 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 Efter. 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 Moster. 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 Elefant. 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 Räkna. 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 Köpa. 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 Kyckling. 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 Njut av. Njut av. Frukost. Frukost. Volleyboll. Volleyboll. Dyr. Dyr. Efter. Efter. Moster. Moster. Elefant. Elefant. Räkna. Räkna. Köpa. Köpa. Kyckling. Kyckling. Gråta. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Ris. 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 Simma. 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 Simma.
kort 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 fattig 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 skjorta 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 ansikte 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 när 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 anka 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 gråta gråta lära sig lära sig ris ris simma simma kort kort fattig fattig skjorta skjorta ansikte ansikte när när anka anka tumme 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 räv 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 kanske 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 öga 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 tillbaka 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 nacke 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 väder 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 rena rena rena
Rena. Törstig. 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 Dansa. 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 Tumme. Tumme. Räv. Räv. Kanske. Kanske. Öga. Öga. Tillbaka. Tillbaka. Nacke. Nacke. Väder. Väder. Rena. Rena. Törstig. Törstig. Dansa. Dansa. Arbete. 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 Orm. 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 Jobb. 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 Strumpor. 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 Bakåt. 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 Varm. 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 Ner. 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 Delfin. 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 Gris. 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 Måla. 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 Arbete. Arbete. Orm. Orm. Jobb. Jobb.
strumpor strumpor bakåt bakåt varm varm ner ner delfin delfin gris gris måla måla ung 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 steka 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 skratt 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 golv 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 långsam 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 hund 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 arg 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 värma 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 komma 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 bok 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 ung ung steka steka skratt skratt golv golv långsam långsam hund hund arg arg värma värma komma komma bok bok leende
Leende. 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 Sjuksköterska. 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 Bra. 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 Mjölk. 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 Klocka. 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 Anteckningsbok. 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 Tryck. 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 Känna. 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 Flyga. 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 Snabbt. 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 Leende. Leende. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Bra. Bra. Mjölk. Mjölk. Klocka. Klocka. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Tryck. Tryck. Känna. Känna. Flyga. Flyga. Snabbt. Snabbt. Gammal. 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 Tärningar. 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 Öppna. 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 Kniv. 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 Kniv.
Byxor. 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 Hjälp. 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 Grå. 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 Röd. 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 Kock. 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 Sitta. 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 Gammal. Gammal. Tärningar. Tärningar. Öppna. Öppna. Kniv. Kniv. Byxor. Byxor. Hjälp. Hjälp. Grå. Grå. Röd. Röd. Kock. Kock. Sitta. Sitta. Förlåt. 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 Fot. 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 Höger. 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 Se. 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 Runda. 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 Igen. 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 Brun. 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 Tacka. Tacka. Tacka.
Tacka. Jacka. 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 Prova. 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 Förlåt. Förlåt. Fot. Fot. Höger. Höger. Se. Se. Runda. Runda. Igen. Igen. Brun. Brun. Tacka. Tacka. Jacka. Jacka. Prova. Prova. Blåsa. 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 Lyssna. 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 Hata. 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 Tå. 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 Bakom. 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 Vän. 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 Falla. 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 Stövlar. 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 Hoppas. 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 Sluta. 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 Blåsa. Blåsa. Lyssna. Lyssna. Hata. Hata.
Tå. Tå. Bakom. Bakom. Vän. Vän. Falla. Falla. Stövlar. Stövlar. Hoppas. Hoppas. Sluta. Sluta. Vegetabiliska. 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 Tand. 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 Växla. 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 Salt. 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 Kör. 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 Skära. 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 Promenad. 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 Tandläkare. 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 Läkare. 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 Studerande. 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 Vegetabiliska. Vegetabiliska. Tand. Tand. Växla. Växla. Salt. Salt. Kör. Kör. Skära. Skära. Promenad. Promenad. Tandläkare. Tandläkare. Läkare. Läkare. Studerande. Studerande. Svår.
svår, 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 groda, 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 groda. Bra. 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 Fläsk. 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 Fisk. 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 Öra. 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 Sova. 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 Kontrollera. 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 Kläder. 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 Göra. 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 Svår. Svår. Groda. Groda. Bra. Bra. Fläsk. Fläsk. Fisk. Fisk. Öra. Öra. Sova. Sova. Kontrollera. Kontrollera. Kläder. Kläder. Göra. Göra. Springa. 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 Kanin. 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 Plocka. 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 Fånga. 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 Fånga.
cykel, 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 lätt, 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 lätt. Smutsig. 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 Kjol. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skicka. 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 Springa. Springa. Kanin. Kanin. Plocka. Plocka. Fånga. Fånga. Cykel. Cykel. Lätt. Lätt. Smutsig. Smutsig. Kjol. Kjol. Skaffa sig. Skaffa sig. Skicka. Skicka. Brorsan. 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 Drön. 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 Post. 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 Besök. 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 Dörr. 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 Lära. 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 Låna. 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 Runt. Runt. Runt.
Runt. Mat. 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 Djur. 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 Brorsan. Brorsan. Drön. Drön. Post. Post. Besök. Besök. Dörr. Dörr. Lära. Lära. Låna. Låna. Runt. Runt. Mat. Mat. Djur. Djur. Ägg. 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 Mun. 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 Farfar. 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 Blå. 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 Bära. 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 Blomma. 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 Söt. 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 Känsla. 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 Sväng. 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 Slips. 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 Ägg. Ägg. Mun. Mun. Farfar. Farfar.
blå, blå, bära, bära, blomma, blomma, söt, söt, känsla, känsla, sväng, sväng, slips, slips, linjal, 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 byta, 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 rör, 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 träffa, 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 polis, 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 närvarande, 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 go, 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 vänta, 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 låg, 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 tala, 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 linjal, linjal, byta, byta, rör, rör, träffa, träffa, polis, polis, närvarande, närvarande, go, go, vänta, vänta, låg, låg, tala, tala, tror,
Tror. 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 Små. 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 Stänga. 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 Sälja. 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 Inbjudan. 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 Billig. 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 Stå. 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 Molning. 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 Dålig. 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 Nötkött. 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 Tror. Tror. Små. Små. Stänga. Stänga. Sälja. Sälja. Inbjudan. Inbjudan. Billig. Billig. Stå. Stå. Molning. Molning. Dålig. Dålig. Nötkött. Nötkött.